SD vinner matchen mot Huddinge med 9-2. Vi har matchens lirare som tyvärr fick utgå på grund av skada, men nu står här i tröja istället då. Det är Filip Engarås. Hur känns det med skada om vi börjar där? Ja, fick en tack från ryggen och så väg in i sargen och så har jag det från ryggen, men det är säkert över. Det är okej. Ja. Du är tillbaka till kvartsfinalen i morgon, hoppas jag. Ja, det är säkert. Ja, men det låter bra då. Juryn här tyckte att du hade riktigt bra känsla på spelet och slog riktigt bra passningar. Va, är det ditt adelsmärke eller? Ja, det kan man säga. Va, det gäller att kämpa matchen och verkligen vara kul, så det går säkert bra. Ja, härligt. Vet ni vilka ni får möta imorgon i kvarten då? Nej, faktiskt inte. Men ja, det ska bli kul att spela imorgon. Ja, går ni hela vägen nu då? Ja, det tror jag säkert. Ja, men det är bra. Lycka till. Ja, tack så mycket.